Hejsan, Tobbe här. Det är lite tidigt på morgonen så jag låter lite skrovlig, men du får ursäkta. Jag har tittat lite grann på media, jag tycker det ser intressant ut. Och vi ser här att vi fick en gulfing efter en nedgång. Och det är positivt eftersom MACD är på väg att testa av nolllinjen som fungerar som ett stöd. Samtidigt så har vi varit nere och testat 50 dagars medelvärde som har hållit och därifrån fick vi lite uppstuds igår. Jag tycker vi kan köpa aktien om den passerar den här nivån kring 67-65. Placera stoppen strax under fredagens lägsta då på 65-65. Och här någonstans uppe vid 70 kronor kan vi eliminera affärsrisken eftersom vi närmar oss två stycken toppar då. Det finns ju en viss risk för en återgång. Så kan vara smart att eliminera affärsrisken och sen flytta med sig stoppen uppåt så här. Men aktien ser intressant ut och speciellt när det är lite skakigt så här så brukar ju defensiva helt så bra. Det var allt för nu. Nu håller inte rösten. Det var allt för nu. Ha det bra. Tack, hej.